Oh, get before that. Det här är nya Trump Tower. Ja, jag menar det. Så saker där spränger de väggarna här under oss, så åker vi rätt ner i marken. Ja, ja. Nej, okej. Okay. Jo, men lite okay, tilt kör vi. Ja. Ja. Det är bara Jonkan som är lite feg. Mm, ja. Skybase. Nej, det är ingen Skybase. Tack, alltså. Fortnite. Det är svårt att toppa vårt förra. Alltså. Spirit Music menar jag. Mm. Tack. Vem minns en fegis? Ja, det är många alltså. Hur är han där framme? Ja, jag tänkte precis säga det. Hur kan han redan landa? Kör vi L-husen eller? Ja, jag tar L-husen. Ja. Jävlar vad folk där. En skar på L-husen. Eller en skar på taket. Det tackar man inte nej till. Det gör man inte. Försöka plocka någon i luften då. Nej, landa en här. Yes, en snubbe med oss. Men så får jag sniper och den där nya granaten! Har ni nya granaten? Nice. Jag kan bygga ett fort! Men jag får sniper. Mitt på gatan i Tiltil liksom. Jonka, det är Klas. Ja, det var du. Aj, aj. Det var jag. Alltså likadant. Jag har mini och slurp juice till någon av er. Ja, jag har en blå peppra. Åh, då kommer tre stycken! Oh! De hade ju inget vapen. Dog de det eller? De dog det! Här! Här är det också folk! Kommer. Härifrån, där kommer. Är de på gatan eller? Nej! Oj! Sorry. Åh, tack! Bra! Han är riktigt taggad alltså. Han langar discobomb. Sånt man gör. Uppe i huset, uppe i huset. Och en där nere! Ja, yes, de är inne i butik också. Alltså han där nere har ett HP. Fick han? Bra. Alltså, ta en sak, han hade bra grejer. Minis till någon här. Ja, men nice, nice. Jag har en stor sköld alltså. Det ligger också en blå AR här ute. Nice. Okej, okay, ska vi ta taket eller på det här huset? Sätta oss på taket och bara chilla och andas. Är det någon som har meds? Ja, bandage. Vi bygger ett fort uppe på det här taket. Jag har granater. Är ni på bottenvåningen allihop, eller? Ja, jag kan bara bygga upp. Nej, okej. Ja, just det, vi kan bygga fort på taket. Ja, nice. Jag kommer, boys. Jag kommer. Släng upp det här, ja. Ja, jag måste bara fixa. Jag väntar tills alla är här. Ja, det här är bra. Det är jobbigt här att vi inte har någon sniper eller något. Jag har det, jag har 22. Det. 22. Ja, du har det. Jag har sniper. Minis där. Tack man, vi tar John kanske. Tjena! Hallå, boys! Är vi redo? Är vi redo? In här! Ja, boys, in samlas! Här ska du vara, längst ut eller? Nej, okej, jag har inte smart tänkt. Det roliga är när man landar på däcken och så åker man upp direkt. Det här är nya Trump Tower. Ja, jag menar det. Det är nya Trump Tower. Saker där spränger de väggarna här under oss, så åker vi rätt ner i marken. Ja. Vart är alla då? Nej, jag har inte ens hus nu. De var ju borta vid klocktornet, låter det som. Ja. Mm. Vi hoppar. Okay. Det här var roligare i praktik. Eller i tanken än i praktiken. Det var inte alls kul detta. Det var ingen här. Vart är alla? Det är Tilted Towers liksom. Hallå grabbar. Yeah! Kör dansvalet. Alltså det är öppet skott. Han fick som skjuter. Snälla. Lod. Where did he hat though? Där. Ja, jag ser det. Klocktornet. Jag såg en borta i parken. Borta i parken var det någon. Central Park har vi folk. Ja. Ja, jag ser någon bygga upp sådär. Ja, nu är klocktornet. Ja, men ska vi gå dit och bara kaxa? Sniper of Dream. Jag träffar den. Ja, snake på den. Alltså, de lär ju titta på oss och bara, vad i? Ja. Jag har bara 17 AR-skott, alltså. Ja, jag har bara 6. Ja, jag har 29. Ja, alltså, jag har ingen... Alltså, jag kan droppa här. 40 sniper. Där, så. Jag är ändå bara en shotgun. Men alltså, på riktigt, vi har ju kommit in typ hur långt som helst. Jag tycker att det är mycket. Tänk om det skulle sluta. Nej, vi ska ju sitta här tills vi har vunnit alltså. Det är taktik, alltså det är taktik. Ja. Och sen om vi får någon, då kan vi kubba iväg och ta. Nu springer de borta vid kiosken där nere. Ja, men jag drar och lagar mat så länge jag kommer sen. Nej, men ska vi... Okej, men legit tag. Alltså, Loot Lake vattnet mot piren. Ja, där. Nej. Åh, oh, det
skit där då. Nej, jag vill inte wasta alla mina skott alltså. Åh! Oh! Nej! Oh. Arweed, mogen. Åh, alltså jag har grädd att walk in till slut av skotten också. Stå still då! Ja, jag tog träffa en där. Vi träffar på samma ställe där du alltså. Jag har ett skott kvar, jag drar en nose-skott. Åh, jag fick träffa en kille till. Och så kommer det en till ifrån ön som bestämmer sig. Ja, nu är det en bra idé att kubba. Ger det som händer alltså. Hur kan jag bara sluta utan att de kommer? Alltså det här. Nej, jag drar på toan, jag kommer strax. Ja, jag ringer alltså. Far dig, jag Ha det gott. Och så mute. Åh, oh, nu är det någon som skjuter. Ner på gatan, ner på gatan. Okej, okay. Jag har inga skott över, nu är det bra. Ner vid Trump Tower. Vänstersidan om Trump. Ja. Yes. Vet de om att vi är här? Ja, han har sniper. Nej, nej, HS. Snyggt. Vi behöver deras loot. Nej, de har ju allting som fanns i tiden. Så har man en dans här. Ja. En pausunderhållning. Ska vi skicka ner den? Ja, oh, Trump Tower, ja. Ska vi edita ner den? Jag kan ta bort en platt. Alltså, det är ju en bakgrundsmusik, va? Ja, det är det faktiskt. Och HS-ar igen, hela hans sköld är borta. Är han längst upp? Är de inne i huset, eller? Nej, högst upp på Trump. Jaha. Fast jag har bara 19 skott nu. Igen. Ja, där är du. Nu ser jag. Han har sniper, kommer du det? Nej, gud, ja. Oj! Och launchpad också. Alltså, vi välkomnar dem med öppna armar, alltså. Han klarar sig. Alltså, han... Vi måste ner, vi måste ner. Innan han landar så plockar han det ju. Ja, i luften. Han ligger där nere, jag ser. Nej, han är nästan finishad. Kommer ni upp med skott sen, grabbar, eller? Då håller jag L22 här. Bra, hey. Där, ja! Åh, oh, en ny skar. I och för sig, du kanske ville ha ett vapen där. Jag tar sådär, jag har blåar så det är lugnt. Tänk till om ni har mycket ammo. Jag har 30 kulor. Ja, oh, nice. Jag har 400 AR nu. Ja, det är, ja, det är bra. Ja, jag är tillbaka nu. Tjena, droppar du lite, droppar du lite. Har klockan, de har klockan ett par stycken. Han är på riktigt, han är döda folk alltså. De launchpad. Ja, de launchpad. Va? Vart är launchpaden nu? Nej, från Trump launchpaden. Och så stod Jaws här och tog han med tjockan precis när han skulle landa. Nej. Vad synd. Vad är det? Vad sjukt. Men vad händer nu då? Vad är taktiken? Ska nej, de kommer upp med mer ammo. De kommer med mer ammo. Ja, men nice. Kör upp. Det hänger kvar. Tack. Jag 120, ska jag droppa lite grann. L22 du har där med. Jag har droppat 100 nice, till man. Varje i princip. Jag behöver shotgun ammo dock. Ja, det har jag. Nej, du måste öppna. Det är öppet. Andra, du får ta det. Andra. Öppet, det är jag var helt rädd på att hoppa upp här, så ser jag redigera bort. Där. Va? Ja. Vi måste ju dra snart. Nej, får vi inte behålla vår bas? Nej! Nej, vi får sniper-rekord. Trasiga huset här borta mot Dusty, är det folk? Trasiga huset? Ja, rakt på en E75. Jag har noll skott, men jag tittar på, alltså jag kan... Jag har 75 sniperskott, eller vad är det? Ja, jag har 5. Jäklar! Ja, men då så. Det är folk, eller var folk, jag vet inte. Tack, mannen. Tackar. Men så att hela tiden tar oss lite tryggare. Jag tror det. Det är helt lugnt. Men nu är det över på oss, eller? Nej, varför då? Nej, det är ingen glädje. Kan man ta med sig fortet, eller? Jag tror det. Det är ju på det fort. Packa ner det. Ja, packa ner det. Det hade varit OP. Det hade varit nice. Det hade jag gillat, alltså. För den är inte jättebra i dagsläget, känner jag. Jag vet inte vad de andra tycker om det, men det är så här... Vi har ju dominerat tilltid med hjälp av den här. Okej, okay, jo, det är sant. Jag var ju borta på toa, så jag visste inte. Men alltså, det är inte vad jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara skitbra, alltså. Ska vi röra oss vidare, eller? Ja, det gör vi. Alltså, de är så långt borta så jag inte ens ser dem. Det är så här... Utanför render distance, liksom. Vad... Ja, jag drar nu. Let's go. Jag hjälper dig, mannen. Ja, vad bra samarbete. Is the key. Ja. Speciellt när det ser sig likadant ut. Vi måste hålla bort varandra. Alltså, med material, alltså. Ja, jag... Jag håller med, DJ. Tilted är inte nice med material, alltså. Nej, det är det väl kanske inte. Jag har hittat en loot-lama en gång, så det tar jag som upp. Tjena, Sage, mannen! Gamla goda tilted, alltså.
Oh, de hade Porta Fort här framme. Ja, de är ju det. Jag har en impulsgranat om vi kanske kan försöka ta oss upp med den. Ja, oh, det vore kul. Jag ser att vi tre personer sitter alltså. Om du lyckas med det. Det är sjukt. Jag tror inte du kan. Testa någonsin och se om det finns någonting inuti vattenfallet. Ja, jag har gått in där en gång. Tack, Bassem. Tyvärr, tack. Jag tror också att det är bara väggar. Inget speciellt. Ja, tyvärr. Det hade varit... Där borde det ha varit en kista. Det hade varit sneaky. Sitta där hela gamet inne. Men hallå, vänta, varför gör inte bara så här? Kolla, vi bygger bort. Aj. En är träffad med sniper. Jag har inget byggmaterial. Så jag Jag vill bygga upp på sina berg, då kan vi bara skjuta ner. Då vi high ground. Då kan vi bara skjuta dem ovanför, lätt svenskt. Ja. Jag går för det alltså. Kolla, de är jättelätt taget. Ja, de som har byggt en trappa bort där, så vi kan på den. Ja, jag hänger på dig. Nej, men jag är några meter. En är knockad. Bra. Snyggt. Varför bygger de såna där? Ja, Jon kan pusha där alltså. Jag har ingen på. Nej, jag vill bara distraction. Distraction? Jag kommer från berget alltså. Men ja. Hur kan han träffa mig så snabbt? Det är helt sjukt! Nej, Jon. Den är dinosaurien. Jag är på berget, jag ser dem, En ramlar ner. Men jag håller bara... Jag håller här. Nej! Han kommer från över dig. Ja, jag ser. Det gick inte som planerat det här. Han är ett hopp ifrån. Knockad. Snyggt. Död. Vart är... Han är där uppe. Han är uppe för Jaws. Ja, jag ser. Det är två bättre än nästan, eller? Ja. Du har Jaws, vi hejar på dig. Jag ser. Kom igen då. Åh, vad fint. Panik. Otroligt bra. Jag bara såg hur det var värsta stöket där. Ja, det var det alltså, verkligen. Någon som har med eller någonting? Ja, jag skulle säga detsamma. Det ligger här inne. Eller jag har ju bandage och minus. Jag frågar. Jag kommer för att vara... Tjena, vadå? Yeah, jag använder som samma stål hoppas. Okej. Hur ligger till musiken? Hade någon bandage? Jag har här inne ligger det bandage. Ja, då så. Men jag har lite dålig med plats att ta med mig alltså. Alltså jag har ju hur mycket plats som helst med ingen material eller något. Den tar jag. Jag har två minis här till någon. Ja, nice man. En blå AR från Scar alltså. Jag lägger en blå bolt. Jag kör min legendary Scar only matcher. Hade du en minishield från? Nej, de sitter där och revivar rakt på. Va? L22. Va? På riktigt? Ja, nu har de bygga, det var ju dumt. Någon med sniper skulle kunna skjutit givetvis, men... Nej, vad sjukt. Ofta har sant alltså. De langar Kobis. Jag skadar en av dem. Ja, de når ju inte alltså. Nej, de Jonka, jag lägger stor sköld till dig. Åh, nice. Jag har bara 50 skott då. Jag behöver material alltså, bygga. Ja, men för att Peter skjuter då. Jag är redan en sniper för att de tittar fram alltså. Kom här för att jag lägger. Jag kubbar runt där lite. Kom igen, titta fram på den. Nej, de byggs fort alltså. Ja. Och de är snabba på att pika alltså. De är snabba, de är inga dåliga nu. Ja, vi skulle haft en sniper på dem alltså. Någon öppnade baksidan. Oh, en knockad! Hur visste han att jag var där? En knockad igen. Alltså. Jag plockar dem så får bort dem. Han heter John Wick också. Det var klockret som var den John Wick-kubben. Nice. Storm och 30 sek, boys. Han står där bakom. Precis, jag sköt, ni ser den plankan. Skjut sönder den så sa han. Ja, alltså, vilken pusselino! Åh, ni hörni, leta en lunch. Bygg material, please! Jag kan droppa sen, men vi kanske ska ta in oss, eller? Eller ta oss in. Det är vid Moderna också. Ja, där. Uppe på, eller? Ja, exakt. Okej. De har rocket launch här i närmsta basen. Jag börjar langa nu, alltså. Jag har rocket till någon om någon vill ha. En knockad. Åh, snyggt man snyggt. Åh, vad fint. Ja, åh, vad fint. Hej då! Åh, jäklar. Han är close. Ja, det är det. Hej då! Han sprang ju in i sin döda, alltså. Det var ju helt sin... Men bas längre bort, den där brick där borta. Ja, ser det. Kloss, vänta om det igen, Kloss. Han pushar från den brick. Japp. Snyggt, hörni. Tack. En ute i vattnet. Ja, han är precis här. Jag har den. Ja, okej. Okay. Alltså, här ligger allt vi vill ha. Någon. Ja, launchpad. Nice. Vi hade folk borta... Jag bygger material nu. Läskigt av, eller någon i vattnet. Jag bygger material. Är det någon i vattnet? Bakom moderna huset, ja. Han har pushat upp. Oh shit, energy också. Godnatt. Godnatt.
Du. Det gillar musik alltså. Är det här vågat eller boys? Åh, det är en bas jättelångt bort. Alltså den där. Han frågade att bli snipad. Jag har en launchpad som jag kan köra. Oj, bakom. Åh, vad han blev träffad. 50-50. Åh, jäklar. Bakom trädet. En taggad. Hallå Jonka, är det bra? Så du måste svart nästan. Jag låg till mig. Ja, för tusen. Tack man, jag bara 60. Till höger, Frolle, han pushade du bort. Yes. Jag håller ett öga på honom som var bakom, jag hade någon. Åh, han körde. Vart är han? Vid mig, typ. Lars med också. Nej, det är en kvar här också. Han är bakom, jag ser inte. Han är HS där vid alltså. Nice. Jag spränger mig själv för att ta honom. Så flyttar shotgun. Nej. Knockar här vid. Vart är de då? Långt borta. Vart? Vad gör han? Nej, jag vet det. Han hade massor av gott. Ska jag googla sniperna nu? Ja, ta den. Jag har. Okej. Ja, du har. Kolla nice. Nu. Och jag har rocket launcher, så tar vi den här om du kan. Fan, jag har en granatkast utan skott alltså. Men hur mycket hade du rocket sådär? Crap. Ja, jag har 30. Okej, jag har 10 här vid. Okej, tack. Nej. Oj, vad han pushar. Det var ju dumt. Ja, ska vi dra in rocket, Jonk? Är du redo? Han launchpaddar, tror jag. Eller? Nej, de bygger en... en bredd, alltså. Vad gör de? Nej, de launchpaddar. Ja, jag tar han med sniper i luften i lugnt. Hoppas jag. Åh, jag fick HS på han i luften! Du fick han! Ja, det där är ju sinnes. Vart den andra då? Ja, det är mig. Är det bara han kvar eller vadå? En kille kvar. Jag tror en kille kvar. Moderna okay. Huset skulle jag säga sen. Jag tror han. 360 no-scopes, eller? Ja, antingen det eller track kill alltså. Yes. Kollar jag. Where he at though? Where he at though? Hallå, jag vill gå på mina... Nej, rakt på! NV300, han har sniper. Han står ja, han som... i stormen. Ja. Oj, vad gör han? Han bygger en bar. Kolla nu, 360! Nej! Slå med pickaxe, slå med pickaxe! Han är bakom en rosa, bakom en rosa. Jag vet. Nej! Ni ramlar ner, han har byggt in sig själv. Nej! Han har byggt in sig själv här, ja. Han faller. Ja, okej. Vad gör vi? Nej. Jag står och tittar på honom, alltså. Vart är han? Han är där nere, på botten, på marknivå. Okej. Där under. Ja, jag ser. 360! Nej! Han knockade mig istället. Oj, han fick... Nej! Så tog han! Ja, sorry mannen. Nej! Jag fick ut trappen också. Ja, du hade trappen? Ja. Nej mannen, 13 kills på Jaws alltså, jävlar. Skrepa! Jag har fått bäst i varje gång. Finnes. Jävla lirad då. Ja, vilket game. Ja, jag var inte med alltså, jag har ju varit med då. Vad är det här? Stod i tiltet svinlängd. Ja, Jaws, du är jäkla legend. Bra. Nej, jag ska dra på dirren. Jag måste dra dirren.